Hej tant, skulle du behöva hjälp med dina matkassar? Ja, tack. Det var snällt min unge man. Kom så gå. Ja, jag ser ju att du handlar på Willys. Så det är ju tur att det finns ställen där för sådana från till exempel dig som har lite knap kan gå och handla sina varor. Själv så brukar jag ju faktiskt beställa mina färska råvaror från Saluhallen i Stockholm. Det tycker jag är fräscht. Så du har råd med det du? Du ser inte ut att ha mycket pengar för att vara så ung. Ja men du, nu när du nog säger det så har du nog rätt. Jag har nog inte så mycket pengar egentligen. Så det jag tänker göra nu är att jag tänker ta all din mat. Sen tänker jag gå härifrån och ifall du tjallar på någon så ska du veta att jag har kontakter på PPM. Med graviditet. När är det dags? Den 15 december. Åh, vad härligt för dig. Jo, det är så här att jag kom precis över ett par matkassar. Jag behöver inte, du kanske skulle ha lite mat. Jag kan följa med dig. Ta hem dem här till dig och sådär. Så kan du ta den här maten? Nej, jag tror inte det. Ja, men det var väl ändå självaste fan. Ifall inte du tar emot den här matkassan så kommer jag slita ut ditt barn och kasta den i år. För det är nämligen så att jag har studerat marinbiologi i 5 år. Vad jag vet så är det väldigt bra för barnet att umgå och blanda sig med alger och klor och sånt där, men... Jag ringer polisen nu. Ja, det är en åsikt som jag respekterar. Att du som gravid kvinna har en sådan personlighet att kan få ett sådant mod som kan ta ett sådant beslut. Jag respekterar verkligen dig och allt du står för. Inga problem. Du har säkert mycket viktigare saker med dig ute. Gå före du. Tack. Ja, det är ju bara så att jag har utfört olaga hot och stöld mot 2 personer. Polisen efter mig, så jag hade tänkt att fly landet genom att få pengar. Så... Det är just därför som jag känner nu att jag inte tänker ta ut mina egna pengar. Så jag kommer ta dina. Och ifall inte du går med på det så kommer jag ta reda på vart du bor. Och sen kommer jag placera ut nitroglycerinbomber över hela din lägenhet och spränga dig in i en säker död. Och nu teleporterar jag mig.